Jag har köpt hem lite spännande kinamat till kväll. Jag ska inte ha någon mat. Klart du ska ha någonting i magen innan du går iväg och bovlar. Vad säger du om lite bläckfisk med ostronsås? Ska jag inte bovla? Vadå, det är onsdag? Brukar alltid bovla på onsdagar? Ja, jag brukar alltid bovla på onsdagar. Men det är annorlunda nu, ser du. Från och med idag så existerar ingen onsdag och ingen bovling. Jordens undergång är här! Vadå? Har tredje världskriget brutit ut, eller? Nej, det är värre än så. Jag har fått sparken! Sparken? Sparken, kicken, ändhållplats, goodbye, adjö, goddag, goddag! I 8 långa år har jag kört den här spårvagnen, Bettan. I 8 år! Och så kommer man in till vagnhallen och ska parkera vagnen. Ja, då står stationsmästaren där. Rymstedt! Du kan lämna in din uniform imorgon för det är slutkört för din del. Men Roll, jag förstår inte. Tror du jag förstår någonting då? 8 år, nej, snarare 9 års slavarbete och så är detta tacken. Här har man åbäkat sig upp klockan 5 varenda morgon. Söndag som vardag, sommar som vinter. I snöstorm och i värmeböljor och i aldrig någon semester. Och allt skit man har fått stå ut med då. Bildrullar som står i vägen och kärringar som spyr och fyller och som knäpper. Och ingen har biljett. Och så får man jobba extra skift för att det är andra som inte orkar jobba. Så rena slaveriet, det är vad det är. Ja, men du får väl hitta ett annat jobb då. Jag vill inte ha något annat jobb. Ja, då får jag gå upp på heltid då. Nej, bromsa tåget här nu, du, det vet du. Det är mannens sak att försörja familjen. Det är illa nog att du jobbar alltid, Bettan. Nej du, titta på Elsa. Hon har inte gjort ett hand. Jag bryr mig inte om hela det här landet. Det är fullt av toffehjältar som låter sina fruar arbeta, så du. Men du ska inte göra det, då får du hellre svälta, så du. Tack ska du ha, Rolf. Bettan, det löser sig väl alltid på något sätt. Det här, det ordnar sig. Ja, men jag menar att vi får väl krympa våra levnadsvanor. Vi får väl dra in på utsvävningarna. Kanske, ja, hyra något lite mindre. Bettan, jag vet. Vi flyttar hem till dina föräldrar. Det var det värsta jag hört. Så det är du som ska starta tredje världskriget? Ja! Ja, varför är du på mig och hackar? Jag är from som ett lamm. Jag är from som många lamm. Det är ju din morsa, det är ju hon som är en körtkärring. Nu lugnar du ner ett par hektar. Du har ju inte varit arbetslös ens en halvtimme. Men du får väl prata med dina vänner. Nej. Ja, men de kanske kan ge dig gott råd. Aldrig i livet. Ingen får veta att jag fått sparken, Bettan. Sen när jag fått ett nytt jobb, då kan jag ju, då simmar vi i en helt annan båt, vet du. Då kan jag ju säga, nej, jag sa upp mig från det sketjobbet. Jag menar, jag vill komma upp mig och klättra på stegen. Men inte nu, ser du. Till dess, då håller vi nu tyst. Absolut tyst, Bettan. Men Rolf. Hör tyst, då jag. Yeah. Nisse! Va? Jag får sparken! Vadå? Sparken? Ja, de har sparkat mig. Och då vill du dansa lite grann? Nej! Fattar du inte jobb? De har sparkat! Jag har inget jobb! Ja, men, då får du inte bli deprimerad, för då blir jag ledsen. Så det är farligt, det sa de på Livslust. Ja, man ska le, så du. Ja, le. Ja. Du ska upp med hakan här, få se. Så, ja. Få se på bissingarna. Ni stretchar lite mer här. Le lite. Om du någonsin får ett jobb så ska du få... Jag har leendet hela tiden. Nej, men hela hissen ska jag gå lite. Men du säger så mycket dumheter till mig. Vad gör dig glad? Glad? Kan du se någonting här som skulle kunna göra mig glad? Nej, du sparkad och bortglömd. Imorgon, du har hela världen glömt Rolf Allan Njumstedt. Vem då? Nej, men kom nu så bovlar vi lite grann. Tror du jag kan bovla nu? Gå du och bovla, det kommer göra dig gott. Ja, så, hämta klotet nu. Skynda dig på. Så vi hinner hem i god tid. Va? Så jag kan inte ligga och dra mig hela dagen imorgon. Till skillnad från vissa andra. Sluta larva dig. Vadå larva mig? Ha? Har du någonsin fått sparken efter 15 långa år? Ja, men du är väl lika okänslig som han Westin som sparkar mig. Westin, ja. Nu sitter han där och dricker champagne och smaskar i sig vårrullar bara för att fira att han har fördärvat mitt liv. Oh, tänk om jag fick strypa honom. Tänk om jag fick ta honom så här. Och bara skulle...
Flytta dig! Ja, du tänker väl inte skriva till honom? Jo, det tänker jag göra. Ja, du tror väl inte på ditt fullaste allvar att... Lägg dig inte i det här. Gå och se till dina celluliter eller gör något annat vettigt. Förbannade skitstövel. Nisse, pennan darrar så jag kan inte skriva. Skriv du. Jag skriver det. Får vi se? Vad sa du? Nu skriver du. Förbannade skitstövel. Nej, men det är lite häftigt att börja så. Ja, du kanske har rätt. Börja... Jo, börja. Bäste direktör Westin. Ja, det är bättre. Förbannade skitstövel. Du är inget annat än en hög med dynga. Ja. Diarré. Va? Diarré, det är mer saftigare. Nej, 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 så dynga ska du ha. Dynga ska du ha. Du skulle göra världen en stor tjänst om du lämnade den. Bra touch på slutet där. Tack, Nisse, tack. Eftersom du gav mig sparken efter 25 trogna år, så betraktar jag, utan att överdriva, dig som den svinigaste människan i hela världen. Förbannade skitstövel! Utropstecken. Ja, ni ser. Nu kan jag nästan titta på honom. Det är bra, jag är alldeles slut. Kanske lite PS om att du vill ha tillbaka jobbet. Du tror väl inte jag får tillbaka jobbet efter det brevet? Nej, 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 nej. Skriv nu. Med vänliga hälsningar och så vidare. Ja, nu fick han så antigre, va? Ska vi gå och bobla nu då? Spårvägen. Du, Nisse, jag tror inte att jag orkar gå och bobla nu, så du... Hur kan vi göra det ensam ikväll, Nisse? Jag skulle vara väldigt tacksam om du tog... Det här brevet la på dig. Ja, ja, visst. Du, jag kanske kan fixa en liten anställning åt dig på mitt jobb. Kära Nils, tack ska du ha, men jag har nog lite högre planer. Ja, ja. Nej, det skulle ändå inte gå så. Och då, varför det? Nej, gatubrunnarna, de är bara 62 centimeter i diameter. Försvinn! Förbannade toalettborste. Rolf, du tänker väl inte skriva ett sånt där hatbrev till chefen? Jo då, det har jag redan gjort. Ni ser på väg och postar det nu. Okej, som man bäddar. Alltså, han är värdig. Så dum som han har varit med mig mot mig, Westin. Ja, men kom in. Herr Offe, vänta. Visst, jag blir jätteglad för att du ska komma upp här och tycka synd om mig. Vadå tycka synd? Det blir ingen synd om dig, eller? Tack ska du ha, Lennart. Jag känner din typ, jag vet nog hur han är. Du är en sån nudist. Du är en sån. Tycker om att se andra människors olycka. Ja? Jag vet att du bara vill höra vad han sa, den lilla skiten. Stationsmästaren. Minst ett! Det är slut också din del. Lämna in min uniformen i morgon. Vad man bara skrattar du åt? Det är väl inget roligt? Jo då, för det är görkul. Du ska inte köra mer, men inte för att du fått sparken. Westin har gjort dig till stationsmästare. Du har blivit befordrad, gosse. Stationsmästare? Ja, visst. Jag kom bara hit för att säga att grabbarna förväntar sig lite champagne imorgon, du. Hej då, Bettan. Hej då. Hej då, chefen. Hörde du vad han sa, Bettan? Hej då, chefen. Jag har blivit stor. Jag har blivit en överdängare. Man kanske skulle ta och sparka några stycken. Varför inte Lennart själv? Bettan, ta på dig blåsan, nu ska här firas. Du, Rolf. Vi ska...